Godmorgon och välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det studiohäng, men nu är det dags att äta frukost. Det är att när jag pratar så hänger min hand så här hela tiden. Oh yeah. Fy fan, det här kommer bli gott alltså. Frukosten är serverad. Fan. Nu drar vi till Adam. Okej, då drar vi in och träffar grävarna. Tja, Roger! Tja! Han märkte nyss att han har fyra olika ljud på gitarren. Ja, det skulle sort. Det handlar bara om en knapp som vrider sig lite. Ja, men alltså, istället för att hålla på och ändra om hela tiden så måste det vara samma sak hela tiden, eller hur? Ja, det är som att man spelar olika låtar och sen så är en förstärkning av sig själv. Men det är lite så. Idag, då kör... Aj, fan. Lovers and haters. Jag älskar dem ofta, det kör vi. Ja, perfekt. Så ni får hänga med och vi gör det. Men Jompa, vad är det? Det här är inte ladd. Det är ingenting, absolut ingenting. Och kallt. Var det där du sa det? Sa du väl? Vi gör nu. Vi ska. Oj, förlåt. Vi ska äta. Vi ska åka till Picasso kväll och sen ska vi äta. Äta. Titta, oh, de har också isbrutan. Oj. Du missar en fläck här. Här också. Vad är det? Vad är det? Vad är det? Fan också!